procentenheter. Det här kan jag säga direkt att skilja mellan procent och procentenheter, det kommer inte vara EU-uppgifter på provet. Så känner man att det är jättesvårt med matten överhuvudtaget, då kanske man ska hoppa det här avsnittet. Vi ska ta två exempel på det här. Räntan på ett sparkonto höjdes från 2% till 2,8%. Och då ska vi svara på två frågor. Hur många procent höjdes räntan och hur många procentenheter höjdes räntan? Och det man blir lurad och säga direkt, och det de säger ofta fel på i tidningar och tv och vad det nu är för någonting, det är att man helt enkelt tar, ja men det var 2%, det blev 2,8%. Ja men då ökade med 0,8%. Och det är fel. Det är inte så man gör. Därför att det är så man räknar procentenheter. Procentenheter, då tar man bara skillnaden. Vi tar 2,8% minus 2%. Och då får vi 0,8 procentenheter. Jag skriver PE som förkortning. Procentenheter. Så får man fram procentenheterna. Man tar procenttalen minus varandra. Procent däremot, det gör vi på ett annat sätt. Om man nu använder förändringsfaktor eller delen och hela. Jag använder förändringsfaktor. Och då var det ju så att nya förändringsfaktor gånger gamla. Så med hur många procent höjdes räntan, då är det förändringsfaktor jag vill få fram. Jag tar det nya delat i det gamla. Nya 2,8. Här kan jag ju skriva det ändra i procentform eller i decimalform. Det spelar egentligen ingen roll. Så 2,8 delat i 2. Och vad får jag då? Ja, det måste ju bli 1,4. Och 1,4, det är ju alltså 140%. Och det betyder en ökning på 40%. Så att skillnaden procentenheter, då tar man skillnaden mellan dem bara. Men räkna ut procentuella skillnad, då måste man ta nya delat till gamla. Eller dela delat till hela. Och få förändringsfaktor och se om det ökar eller minskar. Ett exempel till. Prata lite politik. Att Moderaterna, politiska partiet, 1998 fick de 21,7% av rösterna i valet. Och 2002 fick de 15,2%. Så hur många procent minskade rösterna? Och mindre ska det stå. Och hur många procentenheter minskade rösterna? Procentenheter, ja då tar vi bara skillnaden. Eller vi ska väl göra alldeles korrekt. minus 21,7%. Och då blir det minus någonting. 6,5, va? Och procenten heter nu, inte procent. Så 6,5 procentenheter mindre röster fick de. Och procent. Ja, då skulle vi ta nya delat till gamla. Nya 15,2 delat till det gamla 21,7. Delat i 21,7. 0,7, 0 och 0 tar vi så många siffror. Och det betyder ju alltså 70% av rösterna hade de kvar. Det vill säga, de hade ju tappat 30% av rösterna.